Ja, men sluta med det nu. Ja, kom. Kom då. Kom då. Kom. Åh, duktig. Åh. Ja, kom igen då. Bra. Och det är roligt att hoppa. Va? Kom. Försiktigt. Kom. Hälsan. Kom. Kom. Bra. Kom. Du vet vad det betyder. Kom. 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 Så. Kom. Bra. Duktig. Så ska man göra. Ja. Du springer runt som ett litet åskväder. Du springer runt som ett litet åskväder. Ska jag springa igen? Iväg med dig. Nelson. Så. Iväg. Aj. Åh, duktig. Åh, försiktigt. Du. Det är roligt. Kom. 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 Här. Kom. Bebis. Kom. Du, kom. Ska vi gå in? Bra. Bra. Kom. Inte springa från mig, kom. Är du en olydig häst? Kom. Kom. Bra. Back. Back. Bra. Kom. Kom. Duktig kille.